Regeringen har under de senaste veckorna meddelat att den går vidare med flera av de förslag som vi socialdemokrater jobbade med när vi hade regeringsmakten. Skärpta straff vid gängkriminalitet. Bättre förutsättningar för polisen i det brottsbekämpande arbetet. Vi välkomnar att regeringen går vidare med de här förslagen. De här reformerna behövs. Men ska vi stoppa nyrekryteringen till gängkriminaliteten, då krävs det mycket större satsningar på det förebyggande arbetet. Och där finns det stora brister i regeringens politik. Vi behöver bygga ihop det här samhället, bryta segregationen och säkerställa att alla barn och ungdomar får en bra start i livet. Därför behövs det ordentliga satsningar på välfärden.